skon. Vem har nyckeln med på? Bärasa. Hey, can't take the hitcher. Alltså bara så mycket kostar det att göra egna men. Are you filming? Alltså det kostar you are filming. Vad gör du med uniformen kostar det kanske 10 miljoner liksom. 10 miljoner. Du är första. I thought you would take a picture. Men när man väl gjort formen då är det billigt. Men du måste ha den. Det är därför man måste göra med någon annan. 10 miljoner. Jag vet att det var någon som skulle göra någon form för någon.